Den här sändningen sponsras av Lager 1, Self Storage. Tomas Isherwood, ja du är premiären i Allsvenskan avklarad. Yes. Hur kändes det? Väldigt skönt. Bra poäng mot de som vann serien förra året. Så det är alltid svårt att komma till ett sånt lag med sån stor publik. Men vi höll det tillsammans som ett lag. Men vi vet också att vi har mycket mer att ge. Och det kommer komma längre fram. Du var stekhet där ute. Tog ett gult kort väldigt tidigt. Ja. Nej, men sånt händer. Man kommer upp i adrenalin och man måste sätta standard och man måste veta att ja, vi är här. Vi är inte här för att leka. Och sånt händer. Jag måste säga det. Man tittar på den första halvleken så ja, du hade 100% rätt, ja, förutom det gula kortet. Då. Exakt. Ja. Ja, men sån är fotbollen. Det är första matchen i Allsvenskan och det blir lite hett. Så, ja, sån är fotbollen. Men är du nöjd med din insats då? Ja, jag är nöjd. Vi höll nollan. Jag fick problem där på slutet där, så jag var tvungen att byta. Men det är en ovan position för mig, men jag tycker att jag gjorde väldigt bra för att inte ha spelat där innan, och ja, jag är väldigt nöjd över det i alla fall. Naturgräset då, hur spelade det in? Ja, naturgräs, inga problem för mig. Jag har spelat utomlands nu i 3,5 år och det har bara varit gräs, så för mig var det bara, det kändes som hemma. Så inga problem. Det är bra. Hela laget verkar lite besviken över att ta en poäng borta plan mot svenska mästarna. Exakt, det är klart. Det är alltid ett svårt ställe att komma och vi vet det, så vi är inte helt missnöjda, men vi vet att vi har mycket mer att ge och att vi ska kunna framöver komma till sådana här ställen och ta 3 poäng. Ingen snack om saken. Tack så mycket, och nu är det bara att ladda om. Det är en vecka kvar till hemmapremiären. Yes, ja. Nu smäller det, nu kommer det. Nu kommer matcherna. Ja, det är bra. Ja. Tack så mycket då. Tack. Den här sändningen sponsras av Lager 1, Self Storage.